Hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Car Mechanic Simulator 2021 här på min kanal. Och idag fortsätter vi där vi avslutade sist gång. Så idag ska vi ta tag i och bygga ihop motorn. Det vi har till typ kvar att göra, bygga ihop motorn, mappa. Det är väl typ det. Jag tror det är det enda vi har kvar att göra nu på med Mitsubishi. Ja, och sen då montera dit ett par av växellåda också i för sig. Och sen då montera dit framhjulen. Och drivaxlar fram. Och de har vi nog inte förresten. Främre drivaxlar. Jag tror inte vi har dem. Jag tror de är Kaiko. De vi hade. Så. Sen dit med den. Monterar vi töppen. Kamaxel. Kamaxel. Den. Kamkedja. Och sen dit med någon jävla kåpa eller något. Kamkedjekåpa. Typ. Där. Och där. Och sen då. Där. Och sen. Ja just det. Vi ska dit en snurrbo också på denna ju. Den springer vi ut och sen går vi upp här, in här, in här, så där, boink boink. Ska vi se om vi hittar den här med. Den behöver ligga här någonstans, eller? Ja, oh, givetvis längst bak utav allt med. Sen. Tar väl. Ja. Varför inte liksom. Den är röd. Än. Kom igen. Så. Två stycken startmotorer. Där. Sen. Så. Det är typ det va? Eller? Om något mer som behövs. Det blir typ ingen skillnad på den va? Jo, det blev det. Jag trodde inte det skulle bli någon direkt större skillnad. Insug. Där blir ingen skillnad. Men ja. Så. Nu kan vi då ta och springa ut. Sen går vi in här. Vänta. När vi ändå är här kan vi faktiskt plocka väl. Vad sker på? Va? Vad betyder den ikonen? Jag vet inte. Det är säkrare att göra så här än att typ sälja.
Och i och för sig, nu hade det nog inte gjort så där jättemycket. För nu har vi ändå monterat typ allt det viktiga. Det tar sån jäkla tid, det är det. Nu gick vi ju in fel egentligen, men nej, fel så, tack. Och sen dit med tändspöla. Där och där. Och sen, vad hade vi här då? Insprutsventilation. Ventil. Stod det till med. Och där. Så. Stäng ventilation. Den är röd. Det skojar vi inte om. Och där. Så. Bältespännare. Inte räckare. Ja. Den vet jag inte ens om den har. Ja, nu får vi se. Så. Vänta, vi gör så här. Dock var det fel håll. Så. Och just det, vi ska i med vätskor med. En jättesnurba här med. Nu har vi nog inte missat något. Nej, nu är då... motorn färdig. Kan vi... Och sen... Oj, och sen... Så. Så. Och sen ska vi det... Oh, vad vi... Oj, fel. Den... Vänta, om vi går in här och sen... Ska vi typ sätter vi den så och sen plockar vi väck motorn därifrån. Vi ska hämta motorlyften. Annars blir det lite jobbigt och typ... Va? Amen. Just det. Det var det jag misstänkte. Att vi inte kan ha det... främre avgasrör i 4BI. För då kan vi inte montera dit motorn. Men ändå då skulle vi montera det. Upp med han igen. Och sen där dit med den. Ja, för den kopplas ju till turbon. Precis. Åh gud, den var röd. Axel bla bla. Oh, vi hade faktiskt drivaxel. Nice. Dit med den, så. Och sen har vi kardanaxel. Så. Så, och sen
en drivaxel. Och sen ett hjul. Kan vi se. Har vi missat något nu då? Vi har missat... Gummipåse. Gummipåse. Vi har missat en gummipa... Någonstans. Ja, det är säkert här fram. Ajmen, där. Har vi igen. Och där har vi igen. Och sen kollar vi igen. Nu är det bara startmotorn vi har missat. Då ska vi ner med bilen. Så. Och sen. Plus där. Så. Nej, det var fel. Den var det vi skulle ha. Så. Och sen. Ska vi ha i då lite vätskor här. För annars blir det inte så lätt. Ja, visst ja, vi har ljusinställning och en hjulinställning också kvar att behöva göra då, kommer jag på nu. Och sen där. Och sen där. Och sen. Så. Nej, där. Jag tänkte säga att det var väl allt. Men nej, det var det inte. Vänta, vi kanske ska fylla på lite olja i motorn också. Annars blir det inte så lätt att köra, va? Ja, där. Och sen fyller vi på olja i det maskineriet. Ja, då. Och så väntar vi. Så där. Och sen har vi... Det var all... Det gäller att måla... det vi kan... Nej, vi skiter i det fast. Då ska vi till... vad stod det att det hette? Inte en blekaste. Så... Så. Då är hjulinställningen färdig. Och bara ljusinställning kvar. Och så då. Ja. Nej. Vi glömde ju. Vi har väl för guds skull mer än ett lojse på den här bilen. Så. Och sen ska vi då flytta den dit. Då får vi hoppas att den går bra. Det var fel. Och sen. Nu ska vi se. Två. Precis. Så. Nu har man kommit in i det här hur man. Ja. 308 hästar har vi då original. Så vi bör nästan få ut typ 550 eller något. Antar jag. I alla fall. Ja, nästan 700. Det var typ det jag syftade på, gissa runt 700, men nej, det var den inte. 120 plus, det är bra. Så då bör vi nästan få rätt bra betalt för denna nu, va? Jaj, vinst 145 000 i profit.
Det är väl inte så illa ändå. Där och sen säljer vi bilen. Jajamän. Catching. Så. Jaha. Jag tänkte vad fan står bilen kvar, men det gjorde han inte alls. Men när ni nu då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bara tumma upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får oss bra släng. Alla. Finns det typ body tuning till denna? Ja, det fanns.